En spik kravlar upp ur en list för att hämnas hur nedtryckt den blivit. Överkörd av buller, nedtrampad, osedd, placerad och sönder. Tagen för given. Och den väntar sig mer av detsamma. Att rosta och slutligen att slängas på tippen. Men en dag ska den stå som ett finger mot världen. Riva hål på en strumpa och ännu bättre, en människa. Det kommer ta år att nå fram, att få uppdraget utfört. Och visst låter det sorgligt eller inte tragiskt. Men det är vad den ser fram emot. Det bästa spikar vet är att slutligen få hämnd.